du ser. Så nu vi tar ett jätteskutt och sånt och åker ner. Men är det här fallet då, är det? Ja, vi får nog vända här fram. Jag tror vi får vända här, annars kan det ta, att det börjar ta spum. Ska jag nu svänga fram än? Ja. Ja, det är tajt va, annars. Vad svänger du då? Ja, ska jag ta en svängning nu? Ja, nu. Det här var det någon jävla lina under. Det där kan man inte plocka halsen på, han kommer inte under för då. Det är så. Frider den.